här kanonhål tycker jag. Vilken avslutning på major. 18:e hålet, 531 yards. Här kommer det ha jättestor betydelse om vart, vilket utslag de använder. Du har hålet här, 531 yards här bakifrån. Flyttar de upp till, kommer de långslående tjejerna kunna nå in på två. För det är alltså en island green där uppe, så det är precis vatten runt om hela greenen. Vi har sett i föregående år tjejer som når in på två slag, har gjort eagle på sista hålet. Det här är ett hål som kan bli allting från en trea till en sjua. Du har vatten på hela vänstersidan, mycket bunkra på högersidan. Stor precision på utslaget och som sagt för de långslående med perfekta förhållanden och utslaget här uppe, att de kan nå in på två, ett superspännande avslutningshål.